Ja, hej och välkomna till det här, vad fan ska man kalla det, pilotavsnittet av, ja vi har väl inte ens ett namn Nej. på scen. Alltså vi kopierar bara Red Letter Media, så det är inte så mycket, det är inte så mycket mer än det. Red Letter Media, det var sista Ja, brevet. ja, ja. Men det som händer här är att vi helt enkelt ska prata om tre filmer. Och de vi ska prata om är då White Zombie, It's Pat och The Secret Adventures of Tom Thumb. Det är de vi ska prata om. Så först ut är It's Pat. Och du kan väl börja med en liten kort presentation vad filmen handlar om? Ja, för att berätta vad den handlar om så måste jag ju berätta vad filmen är baserad på. Filmen är baserad på en SNL-karaktär. Som helt och hållet är baserat på är att ingen vet vilket kön Pat är. Är han man eller kvinna? Det är det enda skämtet i alla sketchshow. I think you'd make a really great father role model. Och det har de då bestämt sig för att göra en hel film om. Och filmen handlar närmare bestämt om att Pat då, som lever ett lite ensamt liv. Han är i stort sett en, hur ska man kalla det? Han är i stort nu, sett... måste jag säga, nu sätter du ett kön på personen i fråga. Okej, Pat. Jag säger bara Pat. Ja. Så Pat i detta fallet är lite av en Karlsson på taket karaktär. Alltså Pat får man ju tänka på honom direkt. Med att han är väldigt självisk. Han bryr sig nästan bara om sig själv. And you're being audited. Hope you get to keep your home. Och så vidare. Och det är en väldigt självisk människa. Men en dag så hittar han faktiskt, alltså hittar Pat, sitt livs kärlek då. En person som också är lite sexuellt tvetydlig. Hello. Hi. Hi, I'm Chris. I'm the bartender here. Samtidigt som detta händer så blir Pats granne totalt besatt av Pat och vill lista ut vilket kön Pat är. Om jag frågar dig, vad visste du om Pat innan? Jag visste inte mycket alls. Alltså jag visste grundidén. Jag visste tanken med det. Alltså att det var... Alltså att själva, att skämtet var vilket kön Pat var. Mm. Och sen så visste jag ett par andra grejer. För det första så är ju en av mina favoritskådespelare med Dave Foley. Mm. Som är från Kiss in the Hall. Han är med i filmen och spelar då Pats livskärlek. Mm. Och sen visste jag också att Julia Sweeney som spelar Pat fick bli känd genom att hon var med i 1994 års sämsta film, It's Pat, och 1994 års bästa film, Pulp Fiction. Mm. Så att det är de grejerna jag visste, så jag hade ingen aning om det. Så jag förväntade mig att det skulle vara en väldigt dålig film. Alltså de förväntningarna som jag hade var ju nära på noll. Alltså jag läste premissen, jag läste handlingen och tänkte liksom okej, det här ser ut som totalt skit, men det kanske kan vara ironiskt underhållande. Hade du hört talas om filmen innan jag nämnde att vi ville prata om den? Nej, jag hade sett den innan du tog upp den. Ah. Sett den ett tag innan, tror jag, till och med. Och jag hade heller inga förväntningar på den liksom. Det är ytterst få såna här SNL-filmer som har blivit bra. Och det är egentligen ganska få av dem som har blivit succéer heller. Alltså... Kritiskt så är det ju ingen film förutom Blues Brothers och kanske Wayne's World som har blivit välkommen kritiskt. Ja. De är ju oftast billiga filmer. Det är ju ofta det de gör. Så komedier brukar vara ganska billiga. Ja, och så box office kan det ju vara att många av dem har nog tjänat in pengarna. Men de har inte blivit någon, alltså de har inte blivit någon dundersuccé. Nej, precis. Vad tyckte du? Eller vad tycker du genuint om filmen? Jag kan säga direkt, jag gillar idén. Jag tycker det är en rolig idé. Alltså, idén håller inte för en hel film med att det är ett skämt som ska vara en hel film, som det ofta är i SNL-filmer. Det är en kul idé. Mm. Och jag tycker att de på många sätt faktiskt har lyckats hantera det skämtet rätt bra i filmen. Där finns ett par scener som är genuint roliga. Mm. Problemet är att det är filmens enda skämt. Och att då ha en 90 minuter lång film där man har ett enda skämt. Pat är ingen sympatisk person. Nej. Man tycker inte om
honom eller henne. Alltså man bryr sig inte till sist. Oh, hi Kathy. Every time I look in your front window, I notice the clock on your VCR is blinking. So you're not being supportive enough. I need something for me right now. You know, there are millions and millions of microscopic dust mites that live all over your body, and conceivably they could crawl up your nose and lay eggs in your brain. Och då sitter man bara där och tittar på en film där man bara skiter i vilket, och där filmens enda skämt rinner ut i sanden för att man inte bryr sig till slut vad eller vilket kön Pat är. Om man jämför med filmer, nu är det en annan typ av filmer, om man jämför med filmer som Airplane. You'd better tell the captain we've got to land as soon as we can. This woman has to be gotten to a hospital. A hospital? What is it? It's a big building with patients, but that's not important right now. Så har vi en film som har skämt, har 4-5 skämt i sekunden nästan. Ja, men i alla fall ett skämt i sekunden nästan. Och här har vi en film som har ett skämt på 80 minuter. 1107. Urination. You never get through a carton of OJ before it expires. Yeah, me either. Mina tankar är väl efter att jag hade sett den. Orsaken till att jag skrattar när jag kollar på filmen är att jag skrattar nog mer åt filmen. Jag skrattar inte med den. Nej. Jag skrattar inte åt att det här och det här ska vara roligt. Det är mer som att jag tycker filmen är lite ironiskt roligt. Sen finns det bitar i den, lite utströsslade, som är roliga. Ja, och den scenen, speciellt, det är väl den första scenen när grannen ska försöka få reda på könet. Do you have a driver's license? Uh-huh. A dog got at it, but you can still read the number. That's all they need. do you have a birth certificate? Middlesex, New Jersey. The rest I can't make out. Det är väldigt fyndigt och väldigt kul. Så den scenen skulle jag faktiskt säga funkar genuint bra. Som att, alltså inte ironiskt, utan verkligen. Alltså där har, det var nog det första de skrev. Och sen så skrev de en film runt det. Så att det gillar jag, men annars, jag skrattade inte ens ironiskt annars. Jag bara var uttråkad. Jag bara tyckte att det var inte intressant alls. Ja, saken är väl det, typ, det är den största komiska behållningen i filmen för mig då är väl. Jag tycker att Pats granne, även där är det samma skämt som upprepas. Han vill lista ut vilket kön Pat tillhör. Okej, det är ett skämt. Men där är det skådespelarprestationen som jag tycker gör det så jävla roligt. I think it's ruining our life together. Mm. Wouldn't that be wonderful if all the problems of our relationship could be boiled down to one Pat answer? Sen är det också Pat som karaktär. Det är någonting med skådespelet. Alltså jag kan, som jag jämförde med Karlsson på taket, jag kan inte hata den karaktären. För att karaktären är så jävla självgod, så jävla självisk. Men jag tycker ändå att, i alla fall när jag kollar på den, att It's Pat-filmen då inte framställer som att du ska genuint gilla Pat eller någonting. Som att du ska sympatisera med honom. Det var den känslan jag fick när jag kollade. Vilket gör det mycket mer lätt för mig då, liksom att okej, man ska skratta åt Pat. Men såg du om filmen när jag tog upp att du ville prata om den, eller har du bara sett den? Jag har ju sett bitar av den, jag har kollat lite, tittat på den liksom i förberedelse. Det kan ju också vara en sak att hur dålig filmen än är, så kanske det är en film man ska se flera gånger. Mm. Om jag får ta en parallell till Monty Python, vilket alltid är något positivt. Holy Grail. Vilket de för många sätt anser vara den bästa filmen som de gjort. Mm. Tycker jag är den sämsta filmen de gjort. Och det är det att jag tycker inte den funkar som en film. Medans när jag tittar på de olika sketcherna, de olika scenerna på YouTube eller i enskilda klipp, så tycker jag det är hysteriskt roligt. Men när de är ihopklippta som en film, så tycker de blir för mycket kanske. Ja. Och det är kanske lite så att det förhåller mer när man tar det out of context i en film som It's Pat också. Hade man gjort en film baserad runt de här olika karaktärerna och sen haft en huvudkaraktär som leder handlingen från A till B, det hade kunnat funka, för då hade Pat kunnat vara en återkommande karaktär som dyker upp då och då. Då hade Pat-karaktären kanske kunnat fungera. Precis. Och ett annat problem som de gör med SNL-filmer är att de försöker göra
seriös komedi. Medan den enda filmen som funkar, jag är inte jätteförtjust i Wayne's World heller, men den enda filmen som funkar, det är Blues Brothers. Och den filmen är fruktansvärt absurd. Inget uns av realitet. Nej. I den filmen, utan de tar idén och bara flippar ut den ännu mer. Mm. Medan alla andra, vi har, nu gillar jag The Ladies Man, men det är också en sån film som försöker vara, sätta det, A Night in the Roxbury, försöker sätta det att ja, nu ska vi ha en karaktärsutveckling i de här karaktärerna som är totalt endimensionella. Så jag trodde det också att de borde försöka göra det, att inte försöka göra en, inte få sätta dem i en riktig värld, utan försöka sätta dem i en... En hyperrealitet. Ja, precis. Och då tror jag det hade funkat mer. För det är samma sak i Blues Brothers, så där är egentligen bara ett skämt där också. You see, we're on a mission from God. Don't you blaspheme in here! Don't you blaspheme in here! Now this is my... Men skämtet är så att de bara tar skämtet och vänder på det och drar det hela vägen. Och det är det som får det att funka. Ja. Yeah. Sen är det ju också liksom... Det som gör Blues Brothers så bra, förutom musiken, ja, uppenbarligen, det är också att de två huvudkaraktärerna är jävligt karismatiska. Ja. Väldigt mycket på grund av skådespelarna. Ja. Dan Aykroyd och John Belushi. Precis. Så det funkar ju väldigt mycket i fördel till filmen. Ja. I It's Pat så är det lite mer att okej, vad har vi? Vi har ju, vad heter hon nu igen, hon som spelar huvudrollen? Julia Sweeney. Ja, precis. Hon gör ju att det är inget dåligt jobb. Alltså det är exakt samma karaktär i filmen som det är i sketcherna. Så rent tekniskt är det ju inget dåligt jobb. Bara det att hon kanske ger... Uppenbarligen, hon är mycket längre framför kameran eftersom hon har huvudrollen. Ja. Sen är det också liksom, ja, de övriga karaktärerna. Vi har grannen och sen har vi partnern till Pat. Mm. Liksom, får inte så mycket att arbeta med egentligen. Nej, och det är ju det som är ett problem med en sån som Dave Foley, som är den som av... med rätta har blivit den mest kända skådespelaren som har tagit vidare och gjort grejer från Kids in the Hall, för att han var den roligaste och kanske mest begåvade av dem, och så får han denna filmen som är, han har ingenting att jobba med. You know what I hate? Our bad boring movies. Me too. We're so alike. Oh, you want to know another thing I hate? Senseless evil. Everybody falls in love somehow. Och verkligen alltså undertrycker hans talang. Att han ska bara vara där och han ska bli arg i en scen för de bråkar lite. Men det är ju liksom, jag antar att skämtet där ska vara liksom att okej, vi har också en sexuellt tvetydlig karaktär. Men det finns ju inget, det är det som, hade du satt en kvinna och spela rollen, hade det inte spelat någon större roll. Sen vet jag inte om det ska vara ett skämt i sig. Jag tror det är en grej som de inte vågar göra på den tiden. Alltså, nu ska jag göra en Mike Stoklasa här. Han, alltså i Star Trek, mm, vilket jag älskar. Så är det ett avsnitt i Next Generation där Riker ska bli förälskad i en medlem av ett folk som inte har något kön. Among my people, there are... a few who are born different. Who are throwbacks from the era when we all had gender. Skådespelerskan, alltså skådespelaren som spelar den rollen är en kvinna. För att Riker är man. För de vågade inte anställa en man i den rollen på den tiden. Detta var på 90-talet också. Mm. Och det är samma sak här. Jag tror inte de vågade. För att hade de tagit en... Hade de, nu blir det där att ja, men nu är Julia Sweeney en kvinna och Dave Foley en man. Och då är det lätt att, ja men då är det så, nu spelar det ingen roll, är Pat en man och Dave Foleys karaktär är en kvinna, ja men det gör ingenting. Men för de har ändå rätta könsrollerna med man och kvinna. Jo, så var karaktären. Ja, precis. Men hade det varit en kvinna som hade spelat Dave Foleys roll, så hade, då tror jag det hade blivit ännu mer skit på filmen. För att, för att det var på början på 90-talet. Den första, vad är det, den första filmen med en manlig homosexuell kyss är ju i amerikansk film i Philadelphia. Mm. Och det är väl också 93, tror jag det. Ja. Så det är den nivån på det ligger. Så,
Ja, så när det kommer till filmen i sig så är det väl... Jag lyckades skriva upp lite kuriosa om filmen, det är inte mycket. Och det jag lyckades gräva upp, liksom, det första är liksom att filmen floppade rejält. Det, jag tror inte någon är överraskad över det. Men den gick bara en vecka i biografen innan de drog tillbaka den. Så det säger ju en hel del. En annan kuriosa som jag lyckades hitta. Vid något tillfälle så ska Quentin Tarantino ha arbetat med manuset. Ja. Det kanske du redan kände till. Ja, och vet du varför? Varför? Han var ihop med Julia Sweeney då. Mm, ja. Så hon har antagligen bett honom göra detta. Och det är därför hon har en roll i Pulp Fiction också. Mm. Så... Nej, men en annan grej som man kan ta det är att Julia Sweeney, hon... Detta var ju i princip sista gången hon gjorde rollen. Ja, hon gjorde den någon gång. Hon gjorde den på någon sån... Hon hade en invigning som var inbokad och sånt. Hon sa senare att hon tyckte att det var ganska halvhjärtat. Ja. Det är ju inte hennes fel. Men jag kan förstå henne så att... För det är hon som får skiten för att... Hon är ansiktet för hela... Ja, och sen skrev hon väl manuset också för mig. I alla fall gav kreativ input för att man kan ju karaktären. Ja. Skulle du rekommendera filmen? Tycker du att man ska se den eller tycker du man är... Om man är som jag gillar att kolla på film oavsett vad den har för rekommendation. Eller speciellt om den har rekommendation för att vara dålig. Då kan jag definitivt rekommendera den. Om man gillar att kolla på dålig film kan jag rekommendera den. För att den är ändå... Det är en absurd idé. Och det är absurt att filmen ens finns. Mm. Det lyckades underhålla mig tillsammans med filmens vissa genuint roliga bitar. Ja. Så jag hade nog rekommenderat den om man gillar den typen av film. För det finns nog SNL-filmer som jag har sett i alla fall, som jag tycker är sämre. Jag gillar också dålig film. Mm. Så på det sättet så skulle jag rekommendera den. Gillar man dålig film så är den absolut värd att se. För det är en film som, alltså det är ett stolpskott och det är ett misskalkulering. Ja, precis. Och den är, alltså du måste veta vad du ger dig in på. Om vi säger så här, om man bara går blint in, man vet inte vilket företag som har gjort det, man vet inte vad Pat är från tidigare. Du vet noll om filmen. Hade du rekommenderat den då? Så bara blint hoppa in och kolla. Nej. Nej, det hade nu inte jag heller gjort. För jag visste ju redan en hel del om filmen. Ja. Jag visste att den skulle vara dålig. Jag visste att den var baserad runt ett skämt. Och jag visste vad Pat var för karaktär. För jag hade sett några av sketcherna i förberedelse. Anledningen att jag gick in när jag först tog reda på den, sen tog det ett tag för mig att få tag i filmen. Men anledningen att jag överhuvudtaget blir intresserad av att se filmen, det är ju för att jag är ett stort Dave Foley-fan. Mm. Och vill man se allt han har gjort så skulle jag nog säga att filmen inte är värd att se ändå. Men då går vi på nästa film och det är inget mindre än White Zombie. Från 1932. En zombieskräckfilm. Vilket är rätt intressant med tanke på när den kom ut. Ja, den första zombiefilmen. Det var väl där som namnet zombie kommer från, om jag inte är helt... Ja, den heter ju White Zombie. Det kan ha funnits någonting innan det. Men då är den i så fall någon annan typ av övernaturlig varelse kanske. Detta är lite mer. Detta platsar ganska bra in på vad vi anser en zombie vara. Ja. För det är en haitisk zombie. För den utspelar sig på Haiti. Ja. Där väldigt många zombie-mytologier har sina rötter. Ja. Även om det inte kommer in så jätteofta i många moderna skräckfilmer. Nej. Men det är ju, om man säger det, det kanske inte är den första gången ordet har kommit upp, men det är den första gången vi ser den moderna zombien. Och det är ju en del av titeln också. Ja. Men jag kommer dock inte ihåg att någon ser de zombie i filmen. Vilka frågor du ställer? I alla fall White Zombie från 1932. Det handlar om ett nästan gift par som ska gifta sig. På en kryssningsresa träffar de vad de anser vara en festlig, snäll snubbe som är en rikeman som bor i Haiti. Och han bjuder då in dem för ren gästfrihet och han vill träffa dem och umgås med dem. The young people have arrived, sir, and Dr. Bruner. They're waiting in the reception hall. Show them to their room and tell them I'm out. Yes. No, wait. Perhaps I'd better see them. It might look odd if I didn't. Det brudparet inte vet om då är att han bjuder in dem för att han har blivit kär i bruden och vill ha henne för sig själv. Vilket hon uppenbarligen aldrig kommer gå med på. Så det han gör då är att han kontaktar en und voodoo-mästare. Eller voodoo-magiker spelad av Bela Lugosi. Han ber honom skapa ett serum som man kan ge till henne. Only a pinpoint, a silver mark, in a glass of wine.
Och perhaps a flower. Men det han inte vet om är att voodoo-mästaren då också är kär i bruden och vill ha henne för sig själv. Det är en strid mellan 3-4 olika personer om vem som ska vinna henne. Det den rike mannen inte vet, det är att för att man ska bli zombie så måste man vara död. Är det inte så? Är det inte den aspekten också? Jo, det är det också. Så det att han tror att han ska kunna få det serumet och så blir hon förtrollad. Men det, hon dör och sen kommer hon tillbaka. Precis, men det serumet kommer att döda henne och sen kommer hon tillbaka. Precis. Och det fattar ju inte han. Nej. Men det har ju Bela Lugosi planerat för. Precis. Men det är vad filmen handlar om. En rätt otypisk zombiehistoria. Ja. Och det är också den första. Men den otypiska zombiehistoria, men det är också en typisk 30-tals ja. Amerikansk skräckfilm med att det är alltid en brud och det är alltid en monster i någon form. Ja, och det är alltid en rik man eller så som är... Och en ond magiker. Ja, som är förälskad i bruden. Och det är ju egentligen det största problemet med filmen för mig är att den är som alla andra och den är inte... Om man tar en film som Frankenstein... Eller Dracula som i princip har samma premiss. Mm. Listen to them. Children of the night. What music they make. De är mindre lättglömda om man säger så. Ja, det är egentligen det allra största problemet jag har med filmen är liksom när jag kollar på den. Och efter att jag hade sett den. Jag tycker inte den är sådär jätteminnesvärd. Nej. Det är några enstaka saker som jag kommer ihåg som är rätt häftiga. Ja. Några effekter. Och ja. Inte Bela Lugosis karaktär. Men hur han ser ut. Ja. Och den här saken han gör du vet med händerna. Den är rätt ikonisk. Ja. Men bortsett från det så... Det, och hans insats är ju alltid bra, men karaktären är inte så intressant. Nej, men han gör den intressant. Ja. Han är underhållande att kolla på. Ja. Och det är liksom, den är på gränsen till tråkig skulle jag säga. Den är oengagerande. Ja, precis. Men det är ändå tillräckligt många olika miljöer och saker som händer för att den ska bli fullt ut tråkig. Men karaktärerna är ju papperstunna och jätteoengagerande. Ja, och deras romans är också jätte... Precis. Men det är ofta det också, det är inte så konstigt för att de har ju lagt allt krut på Bela Lugosi. Och skräcken, om man ska kalla det. Så att den manliga hjälten. Skittråkig. Ja. Men vilken 30-tals skräckis är inte den manliga huvudrollen eller manliga kärleksobjektet tråkig? Ja, men nu väldigt få skulle jag säga. Ja, ja. Precis. Där är ju en scen som jag kommer ihåg som fortfarande står ut. Och det är ju när man först ser där är en scen där Bela Lugosi använder zombierna som arbetskraft i en kvarn i kvarn eller på plantan. För de kan ju bara måla på. Precis. Du sa det talat i all evighet. Precis. Och så är det en scen där de då ska mala ner mala ner det de malar. Ja. Och en av zombierna trillar ner i den här kvarnen. En annan häftig sak som jag kommer ihåg det är alltså speciellt i slutet. Där är väldigt många snygga scener och bildkompositioner. Mm.
Om man jämför det med en film som till exempel Dracula som kom ut år tidigare, så är den här filmen lite mer visuellt intressant. Och det är ju sagt också på grund av att det här är ju en independent film. Ja, det är ingen av de stora studierna. Nej, det är säkert en mycket av filmens pengar för att kunna spela in. Det är ju helt och hållet så här självintjänat för filmens ändamål liksom. Och det är rätt imponerande med tanke på vad de har lyckats få tag i. Mm. Nej, det som jag tänker med det är med att den är en snyggare film och så än Dracula. Och det är det att samtidigt som de gjorde Dracula så spelades in en spansk version av filmen. Mm. Y habrá quemado usted toda nuestra correspondencia. He seguido todas sus instrucciones al pie de la letra. Magnífico, señor Renfio. Magnífico. Skådespeleriet är mycket sämre i den spanska versionen av Dracula, men filmen är mycket mer visuellt intressant. Mm. Så jag tror att antagligen var det att de ville bräcka varandra. De ville överträffa den förra. Och så att spanjorerna lyckades överträffa den amerikanska versionen. Någonting får lida kanske. Och sen så bara det här då, ja men då har vi detta, så tar de idéerna som den kanske spanska versionen gjorde och så och fixa in i detta. Så, och då var det också, det hade ju varit ett tag, men det var ju fortfarande i början av, inte filmbranschen i sig, men i alla fall ljudfilmen. Mm. Och då leker man ju väldigt mycket med det. Att men det är som att det är en scen också. Många av dem har ju en teaterbakgrund. Ja, jag tycker aldrig att den riktigt går över till att bli tråkig, men det är väldigt nära. Alltså, men den är väldigt oengagerad och det är ju det som gör den tråkig. Precis, och ja. Det är olika saker som är oengagerande. Ja. Det som är det absolut. För att jag blir ju väldigt, jag kan säga så här, jag hade ju ändå förväntningar på den. Inte att den skulle blända mig med att vara en fantastisk film, utan att jag trodde den skulle vara mycket mer engagerande. Jag trodde jag skulle bry mig om karaktärerna, men jag trodde att Bela Lugosis karaktär skulle vara mer intressant. Bela Lugosi gjorde ju, som vi sa innan, en bra insats. Men det gör ju inte karaktären intressant. Nej. Det bästa med den karaktären är ju att han är genomund. Det finns ingenting gott ingen i honom. Grosion. Nej, utan han är bara... Alltså, tar man även en sån som Frankensteins monster har ju, alltså han är ju inte ond, eller om man tar Dracula, han är inte heller ond egentligen, alltså så han har sin onda sida, men han är inte där, är ändå lite mänsklig, ja precis, lite gott det, alltså så att det finns en anledning till varför han gör saker och ting. Det är inte bara för att han är ond, här är det bara genomont, han har inte några som helst skruplar att dö på folk bara för att han ska få sin vilja igenom. Det är som Dracula helt realiserat kanske. Alltså det kanske är som man tar Dracula, ja, delvis för att det är Bela Lugosi idag också. Ja. Och drar honom till sin yttersta underspets. Precis. Kanske. Och det var ju här den här vevan som han blev typecastad, antar jag. Du menar ju den typen av roller? Ja. Ja, alltså det har ju säkert med det att göra, även om filmen blev ju ingen jättestor succé när den kom ut. Nej. Den floppar inte. Den gjorde ju vad man kallar på engelska för broke even. Mm. Kanske lite mer än det. Det ledde ju faktiskt till att filmen fick en uppföljare 3 år senare. Den alltså, har jag dock inte sett. Den har jag inte koll på. Den är löst kopplad till första filmen. Jag tror det är samma regissör. Och Bela Lugosi är med i form av stock footage. Alltså, det är en liknande huvudkaraktär som också är en ond voodoo-mästare. Och när de gör close-ups, en närbild på hans ögon, så är det Bela Lugosis ögon. För att den skådespelaren kunde inte göra samma typ av blick som Bela Lugosi är känd för. Så vad säger du? Skulle du rekommendera filmen? Jag skulle nog faktiskt ändå rekommendera filmen om man är intresserad av, alltså, det är en historisk inblick i, alltså, skräckfilm. Mm. Det är ändå en viktig del av filmhistoriken. Det är en av de, om det inte är den första zombiefilmen, i alla fall vad man nu klassificerar som zombiefilm, så är det definitivt en av de mest utmärkande. Mm. Den kom ändå ut, vad är det, 34 år innan Night of the Living Dead, till exempel. Jag skulle rekommendera White Zombie, men... Ja, men ur vilket perspektiv tänker jag? Ja, alltså för att den är inte det är ingen dålig film. Och den har stunder som är väldigt häftiga. Och sen har den filmhistoriskt är den rätt viktig. Ja. Och sen är det alltid värt att se Bela Lugosi. Ja. Även i hans dåliga filmer så är han alltid värd att se. Den är inte en klassiker på samma nivå som Frankenstein och Dracula. Och där kan man faktiskt sätta in den i ett perspektiv på att om du inte gillar Dracula eller Frankenstein, då har jag svårt att tänka mig att du skulle gilla White Zombie. Ja. Om du är uttråkad av den typen av filmer, då kommer inte denna göra någonting. White Zombie är bara 1 timme och 7 minuter. Ja. Men trivian i alla fall.
Detta är väl kanske inte riktigt någon typ av trivia, men jag gillar ändå att den, det har vi nämnt innan också, men den utspelar sig på Haiti, som man skulle kunna kalla för den moderna zombiens hemland kanske. Ja. Och det är ändå rätt intressant, för det finns typ, finns det några andra kända zombiefilmer som utspelar sig på Haiti? Jag inte vad jag kommer på. Finns det några andra filmer som utspelar på Haiti som inte är från Haiti själva? Haitisk film. Nej. Nej, men förutom det. Och den är inte ens filmad i Haiti. Nej, det är för mycket pengar. Nej, jag vet. Fast den utspelar sig där i alla fall, och det är rätt intressant. Den floppar ju inte. Det nämnde jag i början också. Mm. Att den floppar absolut inte. Den fick tillbaka sina pengar, och kanske lite till. Men den fick mycket kritik när den kom ut för det styltiga skådespelet. Som till exempel huvudkaraktärerna har. Och Bela Lugosi spelar ju också över väldigt mycket på andra scener, men det är ju det han gör bäst ändå. Mm. Men det är rätt intressant att den fick kritik för det som du och jag kanske inte gillar nu heller. Så det är liksom att det är som att filmen var lite daterad redan när den kom ut. Nu går vi vidare till nästa, och det är den tredje och sista filmen vi ska snacka om. Och det är ingen mindre än The Secret Adventures of Tom Thumb. Och vad är då den filmen? Det är en i stort sett en animerad stop motion och pixelering. Jag kommer till vad det betyder senare. Pixeleringsfilm. Som i stort sett handlar om att i ett nästan dystopiskt London så bor ett par. Och då, detta paret då får en son som heter Tom. Och Tom är typ så hög kanske. Inte som en tumme, men inte jättemycket större. Mm. Och i stort sett deras liv i början av filmen, de älskar Tom precis som vilket annat barn som helst. De har egentligen inget problem med att han är så liten. Det är nästan lite gulligt skulle jag säga. I know. Why don't we call him Tom? Tom Thumb. Sen händer det som inte får hända. Tom blir kidnappad av ett gäng forskare som för honom till ett labb där de vill utföra experiment på honom, för att han är ju naturligtvis väldigt intressant. Och sen flyr han därifrån. Så filmen handlar i stort sett om hur han försöker hitta hem. Och vad som händer på den resan. Men i stora drag, vad tyckte du om filmen? För jag är mycket mer van vid såna här filmer. För detta är i stort sett min typ av film. Men inte riktigt din, känner jag. Så vad tyckte du om den? Jag tyckte den var skitbra. Mm. Jag gillade den väldigt mycket. Jag har aldrig varit med om en animerad film där man gör stop motion med skådespelare. Det är det, pixeleringen. Jag har sett att bilden blir pixel utan att det är det begreppet kallas för när man animerar live action skådespelare. Okay. Det har jag aldrig sett för. Och jag tyckte det var fantastiskt. Jag gillade det, för det gör ju att skådespeleriet blir ju väldigt överdrivet. Mm. Och det passar ju perfekt i filmen. Mm. Och sen så gillar jag också att det var en väldigt... det är en väldigt snygg film. Det är ju lite av en Jack the Giant Slayer-historia. Mm. Där Tom hamnar i en liten by med andra små tomme folk. Och träffar och de ser ändå annorlunda ut. Ja. De ser mer mänskliga ut. Ja. Och han träffar Jack som då ska på ett äventyr. Mm. För att hjälpa honom antagligen för att komma hem. Men också då ska slay the giant som förstör deras värld.
Och det är helt, helt underbart. Sen gillar jag mig, jag såg om Eraserhead häromdagen. Och jag fick väldigt många paralleller. Nu kommer jag inte ihåg mycket. Du är inte den första som drar de parallellerna. Jag läste lite trivia om filmen och läste lite kommentarer. Och det folk nämner först är ju Eraserhead. Inte bara på grund av hur Tom ser ut, för att han liknar ju bebisen. I Eraserhead så är det väldigt mycket metalliskt fabriksljud. Och här är det... Alltså det är en väldigt skitig ljudbild. Och här är det ingen skitig ljudbild på det sättet. Men här är det... I varje scen så är det en massa kryp. Insekter, där är flugor eller någon kackerlacka. Allting verkar vara gjort av antingen svart sten eller betong. Och det fick mig väldigt mycket, alltså att de tog en parallell till Eraserhead på det sättet att allting är skitigt. Mm. Fast inte på ljudbilden utan på det andra sättet. Allting är skitigt i bakgrunden. Där är alltid någonting som inte riktigt stämmer, som inte riktigt är perfekt. Det är en äcklig film. Ja, precis. Äckligt. Och Eraserhead är ju äckligt på sitt sätt också med. Speciellt ljudet är ju väldigt äckligt. Så det ger ju en effekt i Eraserhead. Och det är samma sak här. Det är en väldigt äcklig film. För det är utfört med mening. Ja, också. Precis. Och det gillar jag väldigt, väldigt mycket. Sen det med filmen som jag gillar mest bortsett från. Ja, estetiskt för mig så älskar jag liksom allting med den. Mm. Jag älskar liksom ljudet också. De här olika, som du sa innan, ljuden för insekterna. När han är i labbet och det låter. Ljudbilden är fantastisk. Men det som jag inte trodde när jag såg den, för jag visste inte vad den handlade om innan jag såg den. Jag hade bara läst lite kort om den. Det var att den relationen som Tom har till sina föräldrar, specifikt pappan, tycker jag är genuint effektiv. Alltså när jag kollar på dem, man vill att han ska komma tillbaka. Jag kände att jag faktiskt brydde mig genuint om den biten. Vad tyckte du om det? Jag håller med fullständigt. Och den, nu spoiler på denna med, den är från filmen från 93. Så det är ju ett antal år sedan. Men den scenen när man får reda på att mamman har dött. Det var nära tårarna kom alltså. Jaså? Ja, alltså jag upplevde det också lite. Det var väldigt, väldigt sorgligt och väldigt... Det var väldigt snyggt gjort. Men också det där för att man vet hur mycket pappan och mamman tyckte om henne. Mm, och hur mycket de tyckte om honom. Ja, och hur mycket de tyckte om honom. Och också det där så att glädjen de hade även om Tom var så liten. Men glädjen... Missbildade, det känns som att filmen lite av en parallell till ett par som får missbildade barn till exempel. Och men glädjen över att de har fått honom och accepterar honom som han är. Och sen så då bara för att han är lite annorlunda så blir han kidnappad och tvingad där. Och sen så är det väl i den vevan hon blev väl gripen och dödad. Pappan är ju den enda som är kvar. Ja, och det, man och det är blir inte under att han inte har skjutit skallen av sig. Ja, precis. Man blir så ledsen. Och sen så... Nej, alltså det är en väldigt effektiv film. Och det är liksom det, är det som är mest överraskande med den. För att filmen hade ju kunnat leva på... Alltså ljudbilden, att det är äckligt, att det ser väldigt intressant ut, att det är en värld som man vill djupdyka i. Jag vill ju inte bo där, det är inte det säger jag. Nej. Men jag vill liksom uppleva mer av den. Men att han har en känslomässig kärna, ett hjärta, det överraskar mig, för det förväntar inte jag mig att filmen skulle ha. Och det gör faktiskt att filmen blir lite mer levande. Ja, precis. Och det är en sån... Nej, men, och världen, precis som du säger, världen är så fascinerande. Varelserna i världen, där är ju en sån... Vad ska man kalla en drakliknande varelse som hjälper Tom fly. Och går igenom kloaken och sen kommer de till den byn med tummefolk eller vad man ska kalla dem. Och så ser de draken och... Döda den.
Det är ju ett hot för dem. Ja, och man blir som, men han hjälpte ju Tom. Man, alltså bara det också, alltså för alla sidokaraktärer. De bygger upp det på det sättet. Alltså att, ja, det, visst, det är ett hot för dem, men de ger inte ens den chansen att visa att den inte är ett hot. Nej, precis. För de bara direkt ser en varelse som skulle kunna skapa. Samtidigt som de själva är annorlunda. Precis, det är väldigt... väldigt, väldigt snyggt och väldigt, väldigt vackert gjort. Sen, vad tycker de själva? Kommer du ihåg slutet? Det vill säga de sista 2 minuterna. Det är ju att han förstör ju en generator och sånt. Och sen på slutet så föds han ju på nytt, men då är det ju ett riktigt barn. Alltså det är ju ett vanligt. Och då är det ju precis som att världen inte är den här skitiga världen, utan då är den nutiden, den riktiga världen, om man säger. Alltså nutiden, dåtidens England. Ja. Och sen tittar ju föräldrarna mot kameran i slutet. De vänder ju sig så. Ja, det visar jag. Och kollar med en viss tvetydlighet. De vet inte vad de ska tycka. För man får inte säga barnet. Men så du menar du att det handlar om att de kanske önskar att de hade haft Tom istället? Eller att hela filmen är i stort sett, precis som Eraserhead, eller hur jag tolkar den i alla fall. Att hela filmen är liksom deras innersta rädslor. Förkroppsligat i en historia på 55 minuter. Tom kan ju representera deras tänk-om-scenario. Och deras tankegång där är liksom, men vi kommer ändå älska honom. Och sen när man får se verkligheten, och deras reaktion kanske, för man får inte se barnet ju. Man får liksom höra att det ändå är en normalstort barn. Ja. Så kanske de ändå tänker liksom, är det så enkelt? Men det kan ju också vara en sån sak att om du, när du får ett barn så... Något antar, du och jag inte har någon nej, så antar jag att det är en rätt stor förändring i livet. Mm. Och då att, om de då förväntar sig att ha rädslan att vara, att det är missbildat eller att det är ett annorlunda barn... Då blir det ju den där att den förändringen som livet får blir ju en ännu större förändring. Mm. Och ett vanligt barn hade varit. Det hade nog varit precis. Och då att ja, precis, och kanske har pratat om det. Alltså, som du säger, filmen är en deras samtal om hur ska det vara. En extrem tolkning. Ja, precis. Liksom. Och sen så när det inte är. Kanske, när det kanske är normalt så blir det så här att men vi har ju förberett oss för det andra. Ja. Ja, du tolkade så liksom. Nej men alltså det som, så som du sa. Så tänkte jag att det kanske kan vara en sån grej. Jag bara försökte spåna vidare. Nej, det jag tänkte var liksom att när de ser barnet i slutet och det kanske är missbildat eller annorlunda. Ja. Att det här scenariot där de har tänkt sig att även om det scenariot de har tänkt sig utspelar sig i världens äckligaste värld så är de ändå liksom redo att älska barnet ändå. Ja. För det jag tänker när de får se barnet på riktigt, vad vi antar är den riktiga världen, så är det som att de tänker liksom, är det så lätt att bara älska barnet som det är? En viss osäkerhet och tvetydlighet. Ja. Men det kan också vara intressant så som du sa det till exempel. När det kommer till trivia så lyckades jag gräva fram en del saker om filmen som jag tyckte var intressant. Det var ju en kortfilm innan. Som släpptes 89. Okay. Som han senare ville expandera till en långfilm. Och det är i stort sett det du ser. I själva du filmen. Har de filmat om kortfilmen. De har nu tagit in vissa bitar som kommer från kortfilmen. Men långfilmen är i stort sett en ny grej. Mm. En ny berättelse. Som är baserad på en kortfilm. Sen är det också att kortfilmen eller filmen i sig var tänkt att vara en julspecial. Det var så han fick stöd från tv-företaget eller BBC. Eller vilka det nu var som finansierade. Men de fick göra om det till någonting annat för att det är lite för mörkt kanske för att vara en julspecial. Dessutom har det noll med julen att göra så ja. Mm.
Men slutgiltiga tankar. Rekommenderar jag filmen? Absolut. Den är bara 55 minuter lång. Gillar du den här typen av filmer så kan jag garantera att du skulle gilla den här. Är du inte van vid den här typen av filmer så skulle jag säga att den här är ganska bra att börja med. För den är lite mer vänlig på grund av att den har den här känslomässiga aspekten. Mm. Sen är också, den ser fantastisk ut. Stop motion-biten är riktigt snygg. Speciellt pixeleringen med skådespelarna. Så jag rekommenderar den jättestarkt. Ja, det som är, alltså jag håller med. Alltså jag rekommenderar också den väldigt mycket. Och detta är nog ett bra ställe att börja på. Problemet med pixelering, som inte hade aning att det hette så, det är ju att det blir ju väldigt, och det är meningen, väldigt överdrivna reaktioner. Det är ju inte så att de sitter när de gör en reaktion, det blir den alltså så. Mm. Och det är meningen. Och det kanske kan vara lite off-putting. Mm. Och det är väl egentligen den enda grejen man ska ha om man inte är säker på det. Gillar man animation så ska man se den. Mm. Men man kanske ska ha det i åtanke att sådana grejer kanske kan göra att... Och sen är det ju en skitig film. Det är ju ingen... Vidrig. Ja, precis. Och allt det där med att jag har ju väldigt stora problem med spindlar. Mm. Och så har man problem med kryp. Insekter. Så kanske man ska vara beredd på att... För de är så ändå rätt realistiska. Ja, precis. Eller, de finns ju på riktigt, för det är ju modeller. Ja. Så insekterna finns ju faktiskt. Precis. Så det är det. Och där är varje scen är det ju alltid någon insekt. Alltså där, genomgående tema. De sitter på en pub och där är ju spindlar och flugor och allting som är i bakgrunden. Det kanske är en typisk brittisk pub. Ja, kanske det. Men det vi tänker göra nu innan vi avslutar är liksom bara gå igenom filmerna. Alltså betyget, eller om vi ens ser betyg. Nej, vi bara säger rekommendera eller inte. Om vi rekommenderar dem eller inte. Och varför. Alltså en jättesnabb genomgång. Ja. Det är liksom, om vi tar första filmen, It's Pat. Då. Liksom rekommenderar jag filmen. Om man gillar dålig film och kan finna det ironiskt lustigt, så ja, då gör jag det. Jag tycker det finns, jag har sett filmer som är mer professionella, som är högbudgetfilmer. Som har varit mycket tråkigare. Jag kan inte rekommendera den. Den är för... Jag tyckte den var tråkig. Och inte ens skådespelaren kan hjälpa upp den. Grannen är en karaktär som funkar. Rolfgård som funkar. Men inte ens han kan lyfta en film som är så pass dålig som den är. Mm. Okej, då går vi vidare till nästa film. Och det är White Zombie. Rekommenderar jag den? Ja. Ur ett filmhistoriskt perspektiv rekommenderar jag den. Om du redan har sett och gillar till exempel Frankenstein eller Dracula, så tror jag nog att du kommer gilla den här. Men om du inte gillar den typen av filmer och har sett dem, då har White Zombie tyvärr inget att erbjuda utöver det. Så det är en rekommendation, ja, med vissa parametrar. Ja. För mig så är det bara kort och gott att det är en väldigt svag rekommendation. Återigen det du säger, alltså att ur ett filmhistoriskt perspektiv är den intressant, men det är inte mycket mer än så som den har att erbjuda. Mm. Det är kul att ha sett den, men gillar man inte 30-tals skräckfilm så kan man undvika denna. Mm. Men då har vi sista och tredje filmen, vilket är The Secret Adventures of Tom Thumb. Man ser det fan också. Vadå? Man ser de här papporna. Eller? Ja, skit i det. Skulle någon bry sig i den här miljön? Ja, det är sant. Korta tankar liksom. Rekommenderar jag den? Absolut. Den är väldigt kort. Den är inte ens en timme lång. Och gillar man den här typen av filmer som till exempel Eraserhead eller Jan Svankmajers filmer som är animerade och använder den här typen av pixelering för egentligen allting eller stop motion, så rekommenderar jag den superstarkt. Jag älskar filmen och tycker den är skitbra. Är man inte van vid att se den här typen av filmer men vill börja kolla, så rekommenderar jag den här också. För det är ett bra ställe att börja på, för den är lite mjukare. Så jag rekommenderar den superstarkt. Samma här. Jag tycker den var helt fantastisk. Återigen, gillar man animation så gillar man... Ska man inte säga att man absolut gillar den. Men så ska man se den. Mm. Och sen... Och detta är ett perfekt ställe att börja på. Gillar man inte den här typen av filmer, då har man sett denna och då kan man undvika resten. Ja, då men, är det svårt att rekommendera de tyngre grejerna. De precis, tyngre drogerna. Precis. Men en väldigt, väldigt stark rekommendation. Mm. Av de här tre så är detta den klart bästa. Du tycker det? Ja. Ja. Men det är i alla fall de tre filmerna som vi skulle diskutera idag i vårt pilotavsnitt.
Det blir säkert jättedåligt. Eller vad man nu ska säga. Men jag tyckte det var kul att spela in ändå. Men ska vi göra en intro version till där, du, där man nämner alla tre filmerna och svält? Sen så tar vi kör svält nu. Ja, det kan vi göra. Okay. Så om det skulle bli så att svält blir jättebra så kan man klippa in den också. Vi hinner in. Ja, precis. Okej, vi tar den nu.